Ja, nu får jag prata utifrån mina egna erfarenheter och lite tro här, för de berättar naturligtvis inget utåt. Men vad som rimligen händer nu är väl att man har några olika arbetsgrupper som förbereder olika saker. Det viktigaste är ju förstås politikens innehåll. Och då går man väl igenom, föreställer jag mig, dels sånt som man idag som partier redan är överens om och gör de överenskommelserna så operativt tillämpbara som möjligt. Man identifierar säkert också sånt som man kommer att behöva förhandla om. Och så delar upp det här i olika delar, för man vill naturligtvis den dagen som man kan tillträda som regering kunna göra så mycket som möjligt redan från dag ett. För att de här processerna är ju ganska långsamma i regeringskansliet. Det ska i regel tillsättas utredningar för att uppfylla de beredningskrav som finns enligt konstitutionen. Och de där utredningarna ska landa på förslag och det ska remissbehandlas och så småningom så ska det bli lagstiftning eller budgetar av detta. Så att det är ganska sega processer. Det är en av de saker som man gör. Vi kommenterar inte något mer om det här. Det är ingenting som jag vill kommentera nu. Vilka Magdalena Andersson pratar med, det får du ställa frågorna till henne. Vad kan du säga om L? Men varför är det sånt hemlighetsmakeri när det kommer till de här samtalen och diskussionerna? Därför att ryktesspridning skapar splittring mellan de personer som ska förhandla. Det kan vara så att något parti i något sammanhang väljer att läcka vissa delar för att ställa till det för andra parter eller för att gynna sig själv. Och därför ligger det i allas intresse, alla inblandades intresse, att man håller tyst utåt för att man ska kunna prata förtroendefullt med varandra.